Den 4 december 1948 uppnådde konservator David Sjölander sitt stora mål, att skjuta en elefant. I juli 1948 kom han äntligen iväg till portugisiska Västafrika för att förverkliga sin dröm. Med hjälp av lokala bärare och portugisisk jägare gav han sig ut på elefantjakt. Här är några bilder från andras elefantjakter. Detta är en egen fotografisk genre där jägaren i de flesta fall tronar vid bytets tittande in i kameran och med geväret väl synligt. Man vill visa vem som är herre i naturen. Bilden på Sjölander är annorlunda. Han tittar inte in i kameran och inte heller där kulan har träffat elefanten. Istället tittar han på den punkt på huvudet där elefantens doftkörtel mynnar ut för att sedan kunna återge detta korrekt i sitt montage. För honom var det synonymt att vara konservator, jägare och naturfotograf. Elefanten fick styckas på plats. Det tog 2 veckor att koka fram skelettet, skära ren huden och konservera den med 4 kilo fenol och 100 kilo salt. I maj 1949 anlände han med lasten till Göteborg. Nu började det dryga arbetet med att återskapa elefanten. Först byggde han en stomme av trä och tyg. På denna skulpterade han en kropp av krukmakarlera. Det gick åt 300 kilo lera. När skulpturen var klar så gjorde han en avgjutning i gips som plockades ner i delar. Huden bearbetades i saltlösning och skars allt tunnare. Skinnet spändes upp och spikades fast. Det är svårt att återskapa en elefant, inte bara för att de är stora utan också för att de inte har någon päls. Varje skarv i huden syns och varje veck måste modelleras. Slutligen monterades ögon av glas. Sjölander kunde äntligen pusta ut. Till invigningen den 28 mars 1952, nästan 4 år efter avfärden till Afrika, kom närmare 6 000 personer för att titta på mästerverket. Många anser att montaget är oöverträffat än idag. Bara 2,5 månader efter vernissagen fick Sjölander en hjärnblödning och hans hälsa försämrades nu snabbt. Kanske berodde det på all fenol, arsenik och andra gifter han använt som konservator. Han dog i november 1954. All dokumentation om elefanten försvann tillsammans med Sjölander.